Det var roligt, men han sa, nu går jag ut. Det är kul! Jag måste hem till kameran. Grattis! Vilket avslut! Hörde vad jag sa? Ja. Du kommer att fippa det sen du tappar mig. Jag vet alla om vart det är inspel, men jag hoppas det. Jag tror det. Ja. Jaha, fortsätt att spela. Ja. Kul! Ja, det är kul. Det var jag tur. Han kommer exakt vid gran. Ja, men... Han var på väg över där igen då. Var det där han kommer sist? Ja. Mm. Kommer han ut där då? Ja, exakt. Han kom samma löpen som han har gått tidigare. Ja. Du står på ena hylsan. På vänster. Det var en halvdålig först. Men... Jag har ju bara en så kan man kunna ladda om. Det går ju bra. Jag har en blaser kompis. Ja. Jag har klass 1 fib. Ja. Grattis! Ja, var tar du den? Han ligger den. Jag tänkte... Ja, han får lägga det hund på. Ja, naturligtvis får ta filmen hund på. Hur är den här damen åt den skjutet till? Ja. Gör snäll. Han väntar några hundar så då blir det byte. Det var en del kort. Ja, det tajmar du aldrig innan mer. Nej. Han är inte så långt på. Nu kom piken lite från den här. Ja, jag har bara 2 skott. Det var timing där, du precis gick i rätt tid. Ja. I och med det där, han kommer att fippa bort det. Ja, kommer att fippa bort det. Det var ett lycka. Och nu gör vi avslutningen. Jag har gjort bra jobb. Alltså det här. Det är det. Ja, kom här.